För några veckor sedan ramlade min bokhylla ihop och i bokhyllan stod min dator. Så att jag har inte haft möjligheten att ha min dator uppkopplad på ett smidigt sätt först nu. Och då tänkte jag att jag skulle testa om mina inspelningsmöjligheter fortfarande är intakt här genom att göra en tutorial. Och jag har gjort min engelska tutorial och medan den engelska tutorialen laddas upp på YouTube så tänkte jag, kan jag ju spela in motsvarande tutorial på svenska. Och jag påbörjade det för vi skulle ha middagsbjudning här. Men jag lyckades på något konstigt sätt skära mig på min mikrofon lite grann så jag började blöda. Så då var det bara att plåstra om sig istället och försöka vara med på middagen då. Men nu har gästerna gått hem och jag är omplåstrad och allt är bra med mig och tummen som jag skar mig i. Så tänkte jag göra ett nytt försök här då. Och vad jag tänkte jag skulle visa är två av de här beskärningsverktygen som finns då. Om man tittar under image så har man auto crop image och man har något som jag skulle kalla silus crop. Och den här auto crop image gör kanske ingenting jättemagiskt. Den kanske ungefär man förväntar sig att har jag som i mitt fall här då ritat någonting på en arbetsyta så har jag kanske inte använt hela arbetsytan. Jag har inte ritat hela vägen ut till kanten på bilden. Men det är egentligen onödigt att ha det här vita området om jag exempelvis skulle bara vilja klippa in det här i ett Word-dokument eller sådär. Och då kan jag autokroppa imagen, bilden här så att den optimeras då. Liksom. Så det här är enklast att visa då. Så jag trycker på autokroppa image så förstår ni vad jag menar. I och med att jag gjort det då så dras den här kanten in och den här bilden då som jag har ritat här då, den tangerar då den här ramarna då som finns runt bilden. Ja, ganska så bra. Men det är egentligen den andra funktionen som är allra bäst. Och det är när jag vill klippa bort en del av en bild. Det skulle kunna vara mitten exempelvis på en bild. Jag är intresserad av toppen på bilden. Jag är intresserad av botten på bilden. Men jag är inte intresserad av det här som är mittemellan låtsas vi. Så att då markerar jag det. Sen med markeringsverktyget. Och sen så tar jag och fyller det här då med bakgrundsfärgen vit här då. Och kör jag sen då den här funktionaliteten Silus Crop. Ja, då kommer den här delen av bildytan helt enkelt att klippas bort i min bild. Och jag får en mindre bild som bara innehåller toppen och botten på den ursprungliga bilden. Och det tycker jag är en väldigt bra funktionalitet. Ja, det var det jag ville visa.